Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i Åbo Damallsvenskan 2021. Jag tycker det är härligt med derbyn. Ja. Jag tycker det höjer nivån. Vi kommer få kriga varje match. Inte ta någonting för givet. Fan vad dåligt! Vi tar två till. Det här var för dåligt. Min andra är före, va? Jo, för samtidigt är min den där bra. Så det står 1-1 egentligen? Nej. Okay. Jag tycker det har gått bra. Vad ska du säga? Din forwardskompis Rosa, supertalang. Ja, verkligen. Hon kommer bli något. Alltså, jag siktar på att jag är 10 mål. Jag tror ändå att jag kan göra det. Första gången jag såg det var i en F19-match och det kändes som nästan fusk. Men jag vill säga om Rosa också att någonting, jag kände att någonting hände idag. Jag skulle vilja spela PSG. Med Nadia Nadir. Spela bredvid henne. Eller konkurrera om det.